Hej, det här är Anders Norén, rektor Smedingeskolan, som är tillbaka i rutan. Och jag har ju lovat er att vi ska få lite nyhetsklipp på vad som händer på Smedingeskolan. Och idag har jag med mig Sofia Arvidsson, lärare på Smedingeskolan i engelska och idrott. Anledningen till att jag sitter där med Sofia är att Utbildningsradion var här och gjorde ett reportage kring Sofia. Och det kan vara spännande att höra, varför gjorde de det? Vad ville de ha reda på? Det var väl lite hur jag använder digitala verktyg i engelska. Och då var det just det programmet fokuserade just på hur man kan använda hörförståelse i engelskan. Mm. Men jag ser datorn som ett väldigt bra hjälpverktyg när eleverna ska arbeta med sin muntliga förmåga. Mm. Jag har ju tänkt många gånger så här, alla tycker inte om att stå framför en klass eller tala högt inför andra när de kan vara osäkra och sånt. Och då måste det finnas möjligheter. Hur gör de då? Precis, för att det är inget mål i engelskan, utan jag ger dem en uppgift och då har de möjlighet att göra det antingen i skolan eller om man hellre gör det hemma om man känner sig mer trygg där. Mm. Och det som är fördelen är att man kan göra det tills man känner sig nöjd. De spelar in en liten film alltså där de talar engelska. Precis. Och sen så skickar de det till mig och lägger det i en inlämning. Och så kan du ge feedback på det också? Precis, ge feedback och jag kan gå tillbaka också och de kan se sin utveckling. Ja. Just när det gäller hörförståelse, jag måste bara höra lite grann, vad var det de var intresserade av det här? Då var det ju framförallt hur man kan få eleverna intresserade och motiverade. Och även att man kan se en utveckling och att de får möjlighet att träna. Mm. När de lyssnar på någonting på engelska. Okej. Okay. Det är för att få eleverna mer aktiva egentligen kan man säga det här. Ja, precis. Och då hitta något som de tycker är kul. Precis. Och då är det spännande att vi ska gå in nu under nästa läsår i någonting som heter STEPS. Som är alltså någonting som kallas entreprenöriellt lärande. Vilket man kan förenkla och säga att det är att få eleverna mer kreativa, ansvarstagande, ta mer del i sitt eget lärande. Att det blir vårat förhållningssätt dit. Vad tycker du? Stämmer det någonting i det vi tänker som du har jobbat med IKT? Ja, jag tycker att det är så som jag har försökt och vill jobba med IKT, så tycker jag att det går lite hand i hand. Mm. Att eleverna får möjlighet att utveckla en idé som de har på egen hand eller tillsammans med gruppen. Mm. Och vi hade ju en introduktionsdag med Anders Härdvik här i veckan. Vad hade du för upplevelse av den? Jag tyckte att han var väldigt bra genom att han gav tydliga bilder av hur det kan vara. I skolans värld? Precis. Mm. Anders Härdvik är alltså den konsult som vi kommer att samarbeta med under det kommande läsåret. Och det är alltså entreprenöriellt lärande. Vi återkommer snart igen med ett litet nyhetsinslag härifrån och då ska det handla om hur vi jobbar med inriktningar. Tack och hej för den här gången.